Hej, Jonathan Nu måste jag Blomberg här bara från switcha om till svenska så att inte jag ja. låter total idiot och prata Har du svengelska. switchat? Jag ska försöka. Ja, men jättekul att se. Jag har sett 10 avsnitt utav serien. Så jag väntar, nu får jag vänta typ ett år känns det på de 2 sista avsnitten när alla andra får se dem. Men, Du har sett mer än vad jag har sett då i sådana ja. fall. Ja, men då så. Ja, men jag gillar verkligen vad jag har sett hittills. Så jag undrar givetvis hur du fick den här rollen. Alltså hur den landade i ditt knä och vad det var som gjorde att du ville ge dig efter just den här rollen. Jag har ju spelat i band i typ 8 år. Men genom turnéer och sånt så hamnade jag i LA. Och det är väl givetvis Hollywood och Ja. filmvärldens centrum. Och jag har velat vara skådis sedan jag var liten. Men musiken hände först och sen så bara vaknade upp en dag och så hade det gått 8 år och var i musikindustrin. Och jag började ta acting classes och började provspela för olika grejer. Och sen så var Shantaram det tredje projektet som jag provspelade för. Och så fick jag rollen. Men kul Och ändå. det är en total dröm. Jag är så himla Och, tacksam att de gav mig en chans och har trott på mig. ja men precis. Jag har ändå sett några av Say Lulu, alltså musikvideorna och det är ju ganska filmiskt där också så att Ja, jag man har alltid varit superinspirerad av film och jag började uppleva genom Say Lulu att det var framför kameran och när vi uttryckte oss visuellt som jag kände mig mest, det känns bäst. ja, Och men det var så precis. jag började förstå att det var skådespeleriet som jag verkligen kände mig passionerad över. Så hur var det att arbeta på ett projekt liksom av den här storleken? Det är inte en liten roll utan en väldigt stor roll som du har och du spelar mot etablerade skådespelare och i en gigantisk produktion i olika delar av världen. Vad har du lärt dig i det här projektet som du kommer ta dig med in i dina kommande projekt som jag antar kommer bli många framöver? För det första så har jag gått runt och nypt mig själv. Ibland är jag bara, alltså, hur hamnade jag här? Vet du om att jag bara är en tjej från Sverige? Men sen så har jag samtidigt så har jag känt att jag har alltid velat uttrycka mig kreativt. Vare sig jag varit i musik eller skriva låtar eller så. Så att det är inte så stor skillnad. För i grund och botten vill man berätta en historia. Man vill berätta om en känsla. Man vill berätta om ett liv. Och jag känner att det var det jag tog med mig och var det jag bara litade på under hela den här processen. Och det jag lärde mig från de andra skådespelarna som är väldigt etablerade och som har hållit på med det här länge och de andra skådespelarna som har gått på skolor och alla de här sakerna är att det handlar om att förstå karaktären innan du kliver på set. Förstå hennes liv, förstå vad hennes drömmar är, vad hennes rädslor är. Och sen när du har lärt känna henne så måste du bara låta henne komma igenom och bara lita på att hon finns där och inte tänka så mycket. Att inte studera och döma hur man ens, vad säger man? Gud, svenska. Ens performance. Ja. Så att, ja, nej men det är att bara lita på mig själv. Lita på att jag kan berätta den här historien. Lita på att jag kan berätta hennes historia. Precis, och det är en ganska komplicerad karaktär som du spelar. Och en hel del utmanande scener och sådär också. Hur var det? Använde ni er utav sådana här intimitetskoordinator och sådana där saker under Ja, inspelningen? Ja. absolut. Absolut. Vi hade intimitetskoordinator under hela inspelningen. Mycket har förändrats på inspelningar från när jag var yngre. Och det skapar en väldigt professionell och väldigt trygg atmosfär. Skönt att det inte utvecklas åt andra hållet. Ja, precis. Min karaktär är väldigt komplex. Hon är på många sätt mörk, men på många sätt är hon barnlik. Hon är naiv
Hon vill bara ha kul. Vill bara bli älskad av alla. Och det har varit så ett privilegium att få uttrycka mig som Lisa. Vad är drömmen framöver då? Alltså, är det tv-serier eller långfilmer? Eller hoppas du göra mer med musiken? Vad hoppas du kommer härnäst? Allt det du precis sa. Ja, då... Jag släpper ny musik nästa månad. Men samtidigt lägger jag allt mitt fokus och all min kärlek och passion på att fortsätta få uttrycka mig själv på tv och film. Då håller vi tummarna för att allting går vägen. Jag med, tack! Jag får önska stort lycka till och så hörs vi säkert igen på nästa stora premiär. Tack, förlåt för min svengelska. Det är så pinsamt. Ingen fara. Ha det bra nu.